Här bakom hänger Samsungs multiroom speakers, multiroom-högtalare. De har inget riktigt namn än och inte ett releasedatum riktigt klart, men de kommer att komma det här året är det tänkt. De är runda som ni ser och man kan i princip hänga den ovanför köksbordet och få ljudet runt om. Det är ju designen framförallt också, men också förstås deras applikation då som nu kommer i 2.0 som gör att du då kan styra och ställa din musik. Du kan ju köra Spotify och så vidare om du vill det, och så kan du köra då flera högtalare i olika rum om du vill. Jag ska ta ett varv här och låta mina hi-fi-öron få njuta lite av skapelsen. Det ser ut lite grann som dinosaurieägg tycker jag, om jag får säga mitt dinosaurieägg. Från en dinosaurie som har fått klämma lite hårdare kanske när de har värpt. I Samsungs nya då kommande serie med multirumshögtalare så släpps också den här kaffepannan. Ja, det ser ut som en sån, men det är ingen termos, utan det här är också en rund spelande högtalare som är portabel. Den går att ladda upp och ta med sig. Och då är det ett litet handtag. Nu får inte jag röra den här. Det står don't touch. Man blir sugen. Men så här ser den ut. Den här tror jag kommer att få ett smeknamn som är typ termoshögtalaren. Hörru, Bengan, ta med dig termoshögtalaren och kom ner i parken. Vi har fest. Det jag hör från de här högtalarna är ett väldigt klart och rent ljud. Jag gillar ljudet från de här och det är härligt att det går runt så där. Man kan cirkulera runt högtalarna och få musiken från alla håll. Med den här högtalaren så kan du då skapa ett system som kan koppla ihop 30 plus högtalare. Det är så de säger, uttrycker det. Alltså fler än 30 högtalare skulle du kunna köpa och sen koppla ihop till ett system då. Om du bor stort eller om du bor litet och vill ha mycket ljud. Det beror på hur man ser det.